Det vakar jag. Det kan ju vara mer än en fisk. Berätta lite. Den fiska haken är i den. Den är ett ansvarigt stål. Det är två stycken. Vi tyckte att den där flygaren skulle bli i gatan. Ja. Ja. Ja, jag såg en tåg där. Var det för snabbt på han? Nej, jag skrotade inte allt. Nej. Ja. Men han tog. Vad stod du och tänkte på då? Ja, jag såg det. Roligt. Var en större fisk. Är ännu fler fiskare? Ja, mot den där törraken. Ja, för att fiskrypa på granade. Fast närmare upp. Det var en större fisk. Ja. Men det kommer inte. Det är inte rätt flyga alltså. Nej. Jag sätter på en ljuskadde så jag får det ut. Ja då. Även flyga har fått mest. Ja, det här är inte så. Det är en ljus. Alltså, på toppen. Det är en ljus liten kaddis. Han har jag fått mest. Han kanske har stått och tuggat den. Va? Han kanske har stått och tuggat den. Ja, det kan han göra. Ja, nu tar han mig. Garanterat när det blev så där med lina. Men han kan rädda det där. Fint. Nu kommer han där lite naturligt. Ja. Han kommer från gren. Ja. Det är fel fluga. Ska vi prova superpuppan? Jag provar en grön kläckare. Ja. Som jag tror på. Men den här har de sett. Ja. Och det känns som att det första stigningen var rullat på flugan. Den första utlägget. Då hade han inte koll riktigt på vad det var. Så känns det för mig. Det är en kärn någon kilometer bort här som jag har i förut en dag. Då, det enda påslag jag hade var på ner. Men den var ju för tidigt då. Plantan.
Ja, yeah, nej. Äklar. Ja, men nu ser du ju då. Stod kvar där ändå då. Eller flyttar de sig? Okej. Ja, nej! Jävlar, mamma! Det är ingen stor, nej. Det kände jag ju, vet du. Ja, då är det kört. Satt första på i bäcken en harr. En väldigt liten fisk, men en bäckharr. Där har han. En har tagit. Superpuppa. Fantastiskt. Det har varit lite dåligt filmat det där, men nu fick se en i varje fall. Nu tar vi en till.
av happanissen fiske här. Ja, det är tummen ner. Här skiljer man agnarna från vete. Det är svårt som fan tekniskt att kasta här och komma rätt. Det är lite då i ån från ena sidan här då. Det går liksom inte att använda mändinkast eller riktigt på mända. I viss del, men när strömmen är så här hård då är det svårare. Ja, Gustav fisk. Ja. En liten har. Ja. Jag har bjudit in honom till harrgropen.